Valet 2010 närmar sig med stormsteg. Och lyssna på detta, det här tycker jag är väldigt bra. SVT har valt att lyfta fram kvinnorna inom politiken lite extra och har därför spelat in ett tv-program med Maud Olofsson, Mona Sahlin och Maria Wetterstrand. De har alltså fått bo tillsammans i ett hus i en vecka. Det är helt sant detta, ja? Just det. Ni ska få se ett smakprov, kolla här. Oh, nej. Vad mycket disk här var. Och det beror ju på att jag inte har diskat. Utan det tycker jag att borgarna, bourgeoisin, jag tycker att de kan städa upp efter sig. Eller hur? Nu så ska ju vi bo här tillsammans ett tag. Jag, Mona och Maud. Men jag måste säga att jag retar mig ganska mycket på både Mona och Maud. En grej som vi överkonsumerar är hushållspapper. Men vet ni att hushållspapper går att återanvända? På samma sätt är det med toalettpapper. Och det är någonting som både Mona och Maud överkonsumerar. Så därför har jag rent strategiskt torkat mig med toalettpapper och sedan lagt det begagnade toalettpappret på handfatet och också på deras kuddar. Nej, men hej! Jag heter Maud Olofsson och nu så ska jag ta mig in här över tröskeln, och det är liksom inte alltid det lättaste att komma över trösklar. När man lämnar en disk på det här viset så tänker man liksom bara att andra man ska komma och ta hand om den här disken. Man tänker inte att man själv kan använda sin egen kapacitet att ta hand om disken. Det här kan jag störa mig på, att människor inte tänker att Mona inte sätter fram diskmedel här framme. Utan jag tycker man ska tänka på människors lika rätt och lika värde. Och så inte hålla på att tänka att Maud Olofsson, hon är så kort, hon får skylla sig själv. Nu håller Maud på där ute. Hon är ju så himla intensiv, Maud. Jag ska ta disktrasan där. Så. Och är det något som jag tycker att Socialdemokraterna har gjort, det är att de har lämnat det här stora arvet till oss i alliansen att ta hand om allt det här, fullt med bidragstagare och såna här saker. Här ligger jag och vilar, därför att jag har helt slutat att sova. För vet ni att vi människor, vi släpper ut massor av metangas medan vi sover. Och är på så sätt större miljöbovar än ett kärnkraftverk. Men nu så plockar jag fram mitt entreprenöriella tänkande. Och så tar jag den här diskborsten. Och så riktigt skrubbar jag av diskbänken på det här viset. Så att det blir riktigt rent och fint. Så. Alltså. Vad du vill ha för det här stödet. Det är många som säger att jag inte har någon humor. Men då tycker jag att ni ska lyssna på den här. Det var två centerkvinnor som stod i en hiss. Och så såg de på golvet att det låg en liten spermafläck. Och då så böjer sig den ena centerkvinnan ner och drar med fingret och smakar på sperman. Och då säger hon, ja det är i varje fall ingen i partiet.